Startbilen rullar. Det är lopp 3, Suncotec och försök 2 i Meccano fram till finalen då. Här startar inte nummer 11. Och de kvarvarande 11 kommer mycket väl samlade runt svängen. Strax start, lopp 3. Vi är igång. Snabb ut 2, Halsta Astor. Galopp 3, Eldmyran. Framellan hästar, snabb 12, Hara Baktus. Då får vi galopp för 5, Nygårds Hillevi. Hara Baktus är framme utan på 2, Halsta Astor. Det blir ryggledaren för 9, Västpol Iver. Galopp för 4, hästen 6, Halsta Majestics. Tre hästar som en bra bit före de övriga efter en lucka som fjärde. Ett Fix Odin utav den 4, Höstbo Elis. Där bakom i andra spår 10, Dax Lill. Detta sprinterlopp då på väg upp till halvvalspassering. 500 meter, 21,3. Här vilas det inte på några hanar med strax kilometern till mål. Nummer 12, Hara Baktus pressar på 2, Halsta Astor. Som trea smyger 9, Västpol Iver. Stor lucka till fjärde hästen, 4, Höstbo Elis. Därefter på innerspår 1, Fix Odin. Går i par med 10, Dax Lill i ett riktigt utdraget fält. Ny galopp för Eldmyran, nummer 3, långt, långt ner. Återkommer gör också nummer 6, Halsta Majestics. Men är fortfarande har en bra bit kvar. De är på väg upp mot kilometerpassering. 2, Halsta Astor, 12, Hara Baktus är sida vid sida, 24,1. Första rundan. Där bakom avvaktar nu andra utvändigt, 10, Västpol Iver. Som fjärde finns 4, Höstbo Elis. Västpol Iver går ner invändigt i rygg på ledaren. Snabbt för fram då via tredje då nu nummer 4, Höstbo Elis. Återkommer i tredje invändigt i åtta, Kalle Cornelius. Med i slagläge också nummer 10, Dax Lill. Det är många om det här när vi strax bara har 300 hem. Det är 10, Dax Lill som är snabb i spåren. Galopp 9, Västpol Iver. På innerspår 2, Halsta Astor. I andra 4, Höstbo Elis. I tredje nummer 10, Dax Lill. Det är dessa tre som gör upp bakom utan lucka. 8, Kalle Cornelius. Grepp just nu för 8. Grepp just nu för 4, Höstbo Elis. Lucka invändigt då för 8, Kalle Cornelius som skjuter till längre ut också. Dax Lill nummer 10, sista biten. Rickard Skoglund vinner 4, Höstbo Elis. Ja, då har vi vinnaren i andra uttagningsloppet och Rickard Skoglund berättar om insatsen. Nej, det var en väldigt snabb öppning vilket gynnar min häst. Han har bara en fart så det var hållande den här vägen. Och han har en stark och rejäl idag också och gjorde ett jättebra lopp. Känns det stabilt med honom? Ingen galopptendenser? Ja, han är inte helt enkelt det. Utan han var ute bakom bilen och provade att köra galopp då. Så jag tänkte att det får räcka med den idag. Men jag kan inte öppna någonting bakom bilen. Så vi inte gynnar alltså att det är 1600 heller. Jag tror att det är en klar fördel att det är tid till. Söndag, en stor dag i Rickard Skoglunds liv. Ja, vi får hoppas på det. Det är ju jättekul att få chansen att köra en så pass bra häst i ett så stort lopp och en fantastiskt bra tränare. Ja, vi pratar om kriteriet på söndag och du kör Timo Nörmes. Välkommen åter ikväll. Hoppas det. Tack.